Nu är vi uppe i Loser Semis och förloraren är ute på fjärde plats. Och då får de pengar tillbaka, eller hur? Då får man entropi tillbaka, det stämmer. Yeah. Vi hade ju rekordstor prispool den här gången. Okej. Okay. Var på både med doubles, singles och melee så var vi på 1200 spänn. Ja, det är ingen dålig vet det vinst. Nej. För att ha kul. Nej, exakt. Jag får klaga. Nej, det är inte så stor entropi på 50 spänn heller. Nå, nej. Och som sagt, alla är välkomna. Är du nybörjare? Är du erfaren? Det är bara att komma. Absolut. Vi hade ju Mr. Blue Bulbasaur som var hans första ordentliga turnering. Han var dock vinnaren av nybörjarturneringen vi hade på Playhub. Ja, så pass. Mm. Spelade väldigt, väldigt bra där. Han spelade bra här också. Jag är imponerad att han tog ett game från Peanuts. Jo, Peanuts är en väldigt bra spelare. Definitivt. Han har dock definitivt störst fokus på melee. Tillbaks till matchen så har Oliver tog inte 1%. Åh, han tantar. Han klarar sig precis. Oliver med disrespekten. Han spelar väldigt defensivt neutral. Ja, men det funkar han, ja, han overextender ingenting. Så det har ju funkat jättebra än så länge. Och hopp ut. Ja. Jag har sett det där några gånger. Jo, det är inte första gången vi ser Mario mot Lucas i våra turneringar. Troligtvis inte sista heller. Det tror jag inte. Om inte Lucas blir tvärs. Vilka follow-ups! Oh, spikes! Snyggt! Det är över! Ja, synd på missad tech där. Det är svårt att räkna med den där. Jo, man var inte riktigt inte beredd på den för 5 öre. Vi ska se om Oliver kan ta med sig ett momentum till nästa match också. Tillbaka till Battlefield. En bra stage. Ja, vi har fått se den mycket idag. Jo, men det är en ganska fin standard stage för de flesta karaktärerna. Ja, absolut. Oj, vilket svårt pressure. Olika timing varje gång. Jo. Tejpad, men vill från inte träffa. Jag håller inte med den där upsmashen. Hade kunnat funka om han hade förväntat sig att Mario skulle rulla. Men han var ju fortfarande offstage när han startade. Men det är inte så att man inte hinner reagera. Nej, det är sant, men det är ju väldigt seg startat på upsmash. Måste använda lite i. Jo, det är ju en läsning. Men den funkar bättre som är dodge-läsning än han kanske rullar in i den här från andra sidan banan. Läsning. Oh, bra tryck med down air. Oliver säger att det var en hoppläsning så båda har fel. Jag tror inte på honom. Vi är båda på hög procent nu. Neutralär har bra shield pressure. Men han blir ju ännu bättre i Ultimate. Han har fått större hitboxen här på honom. Ja, jag såg också det i Reddit-tråden. Jo, precis. Det är som jag ser fram emot mest där och i ändringar. Backdoor, det är Falcos nya downer som auto-cancelar från short hop. Och jag som tycker den bästa ändringen är att Foxes shine bonkar på shields. Ja, och hans illusion. Ja, illusion så heter det. Precis. Upp till den nästan. Ja, stackars Fox. Han har blivit nackad och uppstoppad. Springande upp smash, riktigt bra. Ja, även om han är mid-tier så kommer jag gråta mig till sömns varje kväll. Bara för att han var så bra. Ja, men du har bra karaktärer och andra att välja mellan. Ja, såklart. Håller tummarna för Wolf. Okej, okay. Nej. Oh, spikad! Missad tech. Ouch. Och det är riset. Nykokat. Oh, no! En bra backer. Den där dash-attacken är så farlig. Man kan få stage back om någon hänger. Jo, faktiskt. Den har lång hitbox också, så det är lätt att ta den. Verkligen. Den är svår att täcka. Jo, faktiskt. Men den är väldigt konstig. Ja. Man vet som aldrig när man blir träffad av den. Jo, precis. Om det blir 2 frame, det är en helt annan grej. Helt annan timing än om du blir träffad när din invult tar slut. Jo, precis. Och inte upp sin follow-up efter down-throwen. Nej, det är synd. Där måste han göra en forward där. Sweet spot. Bra damage på den, Fredrico. Jo. Amber? Ja. Ja, jag märkte att nu tror jag follow att han kommer inte ut lika ofta för det går SD ut ur den. Ah. Speciellt som fastfaller, då är man ute efter andra hitten om man är redo på det. Ja, det är inte så bra. Nej, det är inte, bra för fastfaller. Inte för Lucas. Nej. Det går SD ut ur den med alla egentligen. Men jag tror man kanske får gå uppåt om man spelar Jigglypuff. Men... som om någon spelar Jigglypuff. Nej.
Vi hade ju Gongo som körde i senaste turneringen han var med. Gjorde han? Ja. Det gick ju bra. Han fick femte plats. Han körde Jiggly, Greninja och massa annat. Ja, okej, jag körde. Oh, forward smash det är där. Bra bait med korthoppet i forward smash. 2-0 till Oliver. Även kallad Revenox. Men i det här läget så heter han Oliver Olsson. As we all know and love him. Det är lättast så. Jo, det är sant. Ingen character swap i alla fall. Och de är tillbaka på Battlefield. Ja, men... Nej, trogna sina karaktärer. Och stage tydligen. Ja. Ja, jag fick ju också köra tre Battlefield mot Federico i Winners Semis. Ja, jo, precis. Det är en bra bana. Den är så pass bra så att till Ultimate har de lagt in så alla banor kan vara Battlefield. Jo, precis. Kommer lite mer musikval. Ja, lite andra visuals än. Oh, nästan. Det funkade. Ja, oklart nu. Ford är döda nästan. Han var lite Vilka längre ut så. Spikes. Jag tror Federico är less på att spela det här Nickel and Dime neutral gamet. Jo, han har blivit mycket mer aggressiv nu. Kul att se. Det är också någonting som visar att man är veteran av Smash-spelen. Att man faktiskt kan ändra sin spelstil on the fly. Ibland måste man göra det för att catcha sin opponent off-guard. Ja, verkligen. För om de inte är nog snabba på att anpassa sig efter efter ens nya spelstil så kan de förlora på det. Jo, precis. Backthrow. Lite långt bort. Oh, gå efter spiken igen. Gå efter hoppläsning. Inte riktigt, men... Oh, han kommer undan med den. Väldigt bra landning här från Federico. Jo, han kommer ganska säkert. Också, vad heter det? Melee skillsen som skinner igenom. Jo, precis. Där är det sagt. Det är mycket svårare att landa när man inte kan. Är dodge så ofta. Oh, ja. Piker kommer tillbaks, yes. Inte sett Oliver missa en enda Piker Thunder 2 den här. Nej, inte den i alla fall, men nu ska vi inte jinxa den här. Nej, den såklart. Men han har satt dem väldigt bra. Japp. Oh, gå efter. Jag tror. Inte nog för att döda. Nej, 20% till så. Oh, är backen hade de döda där de det är kill det där. En död Mario, tyvärr. Det är svårt, men... Oh, snygg läsning med den. Lite fel timing bara, men det var helt rätt. Oh, det funkar där då. Men det funkar första gången så. Try and try again. Till slut så blir man träffad. Ja, man blir alltid förvånad liksom när man får två smasher på rad. Ja, folk brukar inte göra så. Nej, det är inte, men... Mario kan. Det är därför man inte förväntar sig, det är därför man äter den. Precis. Ja, gå inte och crouch cancel riktigt lika bra i det här, men det funkar på väldigt låg procent. Medan i Melee, jag kommer inte ihåg procenten, men den minskar knockbacken med typ hälften. Medan i det här så är det 20% eller sånt. Oh. Det var ännu något nytt idag. Jag har aldrig tänkt på att crouch cancel saker. Nej, men det är inte nog värt att göra det i det här. I Melee så kan du bara hålla in den neråt med vissa karaktärer och bara punisha om någon approacher. Ha. Praktiskt taget. Överförenklar jag det, men det är som the gist of it. Medan i det här så crouch cancel kanske gör att du inte blir knockbackad av Marios första jabb på 30%. Liksom. It's something. Det är inte värt att gå för. Du tar ju skadan också. Ja, så. Det är sant. Snabb backthrow, man. Det var på kanten så. Oflöker på. Det var en intressant hitbox, men skopade upp. Den är lite större än man tror att det ska vara. Ja, jag tror snabbaste sätten för Federico att lösa det här. Spikade nästan döda också. First hit upp B eller en spike för att ta stocken tidigt. Vågad, okej. Okay. Ingen hård punish på det dock. Det är lite svårt där. Och det är game. Det är 3-0 till Oliver. GG, väldigt bra spelat. Väldigt tight match.